Tjenare! Idag ska vi åka till Kungälvsparken. Och ska titta lite där och se hur det är. Ja. Och det finns en scen där och band som uppträder och så. En torsdag som jag åker till så lovar jag det med ett leende på detta, för jag vet att det blir kanonkväll. Ja, ni är all edre och det kommer inte att fortsätta. Vi har ordnat detta så att FN-dansen på Barnbundet kommer att vara vidare. Och sen, jag lovar, jag kommer att hälsa på, jag kommer inte komma. För jag tror att ni kommer att sakna mitt Deo! Ja, det är riktigt. Men vi ska ordna så det kommer lite mera Deo sen under hösten också. Tack ska ni ha allihopa, ni är fantastiska. Yeah.